Okej, då har vi precis avslutat kvalet på Knutan och det kändes faktiskt väldigt bra redan när vi kom hit. Vi kände oss väl hemma här. Det såg direkt på Patrik att han kände sig hemma jämfört med Danmark. Så var det stort steg framåt. Fredrik gjorde ett kanonkval och kunde kvala P1. Cool position. Ja, kvalet var ju en höjdare för oss givetvis. Det var lite stressat där ett tag för vi hade lite problem med nivån på bilen då, så vi fick då våra första tider strukna. Och... Riktigt bra kval tycker jag. Vi gjorde det förbannat bra. Så nu kommer vi att starta från åttonde position i racet och vi får se hur det går. Johan hade vi lite problem med. Hans maskin var inte riktigt på bästa humöret idag så han tappade alldeles för mycket fart på rakan. Så vi får se om vi kan åtgärda det. Träffar man inte helt rätt på kvalet då tappar man otroligt många placeringar. Så att, jag fick tyvärr starta nummer 20 då. Så att, det var inte vad jag hade hoppats på och inte vad jag hade förväntat mig heller riktigt. Jag visste från början att det skulle bli tufft i starten och det blev lite mer tufft än vad jag hade räknat med. Det blev Janne och Viktor gick på insidan. Sen kom Göransson också och var med där och blandade sig i det. Och sen var Björk av lite grann och jag fick slå av på tempot för att inte åka rätt in i Ted. Kanon. Jag trodde nog att vi skulle haft Volvo-bilarna i kofångarna absolut hela racen, men vi hade faktiskt lite bättre pace än jag trodde och jag tror att de var ganska nöjda ändå med en andra och tredje plats. Ja, det betyder mycket för oss, jättemycket. Vi fightas nu för att komma närmare för finalen, självklart är det som är. Och när det blir så här ledning med start i mål, då blir det väldigt, väldigt långt race. Så det är himla skönt att det är slut, den är målflaggan. Jag tog bilen i mål som åtta i alla fall. Och jag är jävligt nöjd med. Så nu får vi starta först. Det var ett ganska roligt race och ganska lärorikt att få åka och fightas. Även om det var placeringar som var ganska långt ner då. Så plockade jag ändå 7 placeringar då. Jag kommer mål som 13:e. Nu är vi nöjda och glada. Ska vi ta emot Fredrik. Och så ska vi också ladda Patrik som nu placerar sig 8 om en startordning. Pol i andra loppet. Så att det kan bli en riktigt bra dag idag. Ja, andra racet var blött. Fuktigt. Tog starten. Och skapa en liten lucka bakåt. Och trodde väl ett tag att jag var på väg mot min första seger. Ja, andra racet var ju svårkört. Det var ju regn och blött. Och, jag tycker att vi gjorde vad vi kunde. Jag hade svårt att hävda mig och göra någon stor uppkörning. Jag stod på 13:e plats och vi drog en riktig rövare och satte på slicks på min bil. Då. Men tyvärr då när safety car kom ut så kom det en liten regnskur igen då, och då var vi helt chanslösa för då var det alldeles för blött. Det var ett hårt race. Ted kom ikapp i mitten av racet och jag hade inte så mycket att sätta emot egentligen. Han var lite för snabb och sen så kunde jag matcha han hyfsat liksom och Magnusen kom inte ikapp bakifrån då. Så en andra plats. Ny pallplats, Olsson, fantastiskt bra gjort. Borträknad i Danmark, kommer tillbaka. Biter ihop, kommer hit och visar hur en slipsen ska dras. Heja Olsson. Andra plats, ja. Jävligt svårt, men jävligt skönt. Men vi kom i mål som sexa och det är väl lite av ett kanske mediokert race då. Men det viktiga i det hela var att jag var före både Rickard Göransson och Robert Dahlgren i båda racerna. Och framförallt att vi tog en vinst i första heatet. Och nu har vi ju lite häng i förmästerskapet och börja få lite guldvittring så att det blir åka av på Mantorp. Jo, så kom jag ju trea faktiskt, fick jag en bronspeng i Scandinavian Touring Car Cup då, som är den nya för i år när vi åker ihop med danskarna i 4 tävlingar och en skandinavisk cup då. Då kom jag trea i den och tog ett brons, jättekul. Nu är det dags att summera Knutstorp och det ska jag med glädje. Vi hade en målsättning om att vi skulle krympa avståndet för Fredriks del i mästerskapsjakten. Vi skulle också försöka knäppa Volvo på näsan och ta några poäng i teammästerskapet så att vi skulle ligga före dem inför finalen. Båda de sakerna lyckades med. Naturligtvis, här står vi egentligen, vi inte kör på 87.